man verkligen ana historiens vingslag. Denna viktiga byggnad, bagarstugan. Det är nästan så att man kan känna doften av nybakt bröd när man står här utanför. Eller vad säger du, Jova? Ja, jag säger bagarstuga. Jojo. Bagarstuga. Jojo. Jag blir lite osäker nu, för att på sättet du säger bagarstuga samtidigt som du gör citationstecken, får mig ana att det är något lurt med den här bagarstugan. Ja, bagarstugan. Ja, jag ska sticka hål på en bit här. Det här med att man gjort kakor och pussar och det här inne, det är en illusion. På vilket sätt då? Men det här var, man tycker det var tråkigt och jobbigt att göra det här i spisen och hålla på med brödkameror, det var inte kul. Så ja, man gjort bara det nödvändigaste. Det var finbröd och vita bröd och lambröd och hårda tacoskameror, det enklaste. Okej. Okay. Och bacon. Nej, vad sa du nu? Ja, det var bacon. Det är ju rent fusk. Ja, ja. Men varför? Ja, varför? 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 Små jävla vitlöksbröd och minibaguette. Nej. Det var inte det jag ville höra. Nej, inte jag heller. Det jag kom fram till, det är väl liksom att man, ja, man vill ha tid till rolighet. Jag tänkte, men vad var det för roligheter man behövde ha tid med, ja, då? Fanns det något roligt förr i tiden? Det enda jag tänkte att radiostyr och sånt, men det fanns ju på den tiden. Så. Men man kanske tyckte principen var rolig, det kan man ju fatta. Man hade inte radiostyrda bilar, men man förstod principen. Ja, men man byggde banor och hopp och det, och så stod man väl och låtsades. Man låtsades köra radiostyrt. Ja, det är väl det jag kan tänka mig att man gjorde. Ja. Men jag har sett att i slutändan, det var ju ingen som stod upp helt alls till slut. Det var ju nästan ingen som var här alls. Utan man åt ju bara det. I det sig truggade nog. Den här västerbottniska tarmbredsepidemin spred. Som här var som mig. Nej, det var inte okej. Det var inte någon riktig okej jämförelse, va? Vinterkräksjukan kanske? Ja, nej, det var som AIDS. Jo, det var AIDS. De fick AIDS. Tarm. Nej, de fick AIDS. Vinterkräksjukan. Men däremot så var den ju hemskt. Man la stor vikt med kablingen av degen. Då tog man deg, la han på en liten sprint som man hade lånat. Och så fick den då på gården som hade Lenas arsle ta av sig byxan och småbyxan. Och så kliv upp och sätta sig på det där då. Och han var så mjuk och fin i höften och pelvis. Och han var så försiktig och öm. Och det var som att han red ett litet föl, om ni tänker. Och sen när han var klar, klev han av lite försiktigt, gick iväg, tog ett blås kanske eller något. Och så den andra fick ju då skrapa bort överflödet. Och så skjuts in i väldigt intressant, i den här bagarstugan alltså. Men då ska jag säga, det här är ju då egentligen inte en bagarstuga, utan det här är ju Västerbottens första smärgåsgrill. Och den är från Burträsk. Ja, man tryckte in så mycket rostebröd som det bara rymdes här i, och så hade man ju små kvartslampor som man tände så mysigt i fönstret, och så fick det stå och lysa tills det var klart. Man åt hemskt mycket varma mackor förr i väst. När man kom hem från skogen vill man ju ha snabba kalorier, och lite gluten var man ju sugen på. Men Gamlia hade ju haft ögonen på det här länge. Och 1989, dagen före dagen 1989, så kom ett påbud då till Burträsk att allt som hade med bageri att göra i Burträsk skulle till Umeå skattskrivas. Det var ju bara för burträskarna att släpa ner smörgåsgrillen sin och slänga i käften på Gamlia. Mm. Och nu står han här. Sorgligt. Ja, det är sorgligt. Jag anar att även den här historien fanns en smolk i bägare för burträskarna. Det är alltid smolk i bägaren för burträskarna. Ja. Ja, det är något att fundera på när vi knallar vidare till vårt nästa stopp. Ja, tänk väl.